och välkomna till Tankeställaren. Jag har tagit över studion här och har med mig en gäst. Och jag heter Bellika Zakaria. Tänker jag presentera Hanna Adolfi som är biträdande rektor i Råsunda skolan, Annexet. Hej! Välkommen. Tack. Tänker så här, vi jobbar ju tillsammans, vi jobbar ju på samma skola. Men innan vi går in på vad vi ska prata om, tänker jag ställa den första frågan jag alltid ställer. Vem är Hanna Adolfi? Vem är jag? Jag är 45 år, har jobbat, kom jag på när jag fyllde 45, 20 år i skola. Så jag har 20 år kvar, tänker jag, eller 22 kanske. Så jag är liksom i mitten av karriären. Jag har jobbat som egentligen alla roller i skola och är nu då biträdande rektor. Och det var ju som att komma hem. Ja. Så nu är jag på rätt plats. Så. Sen som person så är jag nog viljestark och har förstått en doer, för saker blir gjort. När jag säger att det ska bli gjort så blir det gjort. Fick jag lära mig idag. Och ganska levnadsglad person. Mm. Det är väl jag. Ja, det var en bra förklaring. Ja. Typ, eller man säger. Men det som mest intresserar mig är det vi jobbar med idag. Mm. Varför vi kommer in på det och hur. Och hur liksom, för jag tänker så här, det måste ju ha hänt någonting under barndomen kanske som har gjort att du har börjat jobba inom skolan. Engagera mig i barnen. Ja, nej, men jag var ganska självständig som barn och klarade mig mycket själv. Även i skolan så rände vi runt själva. När jag tänker tillbaka idag så är jag förvånad över att vi kunde göra allt vi gjorde. Ska vi inte gå in på det, men det var mycket. Och det hade behövt vara vuxna närvarande. Mm. Sen när jag började jobba så hamnade jag i att jag jobbade på ett fritidshem. Och började jobba med barnen som kanske inte trivdes i klassrummet. Och det var otroligt roligt. Så att jag satt en dag hemma och bara, ja, lärare eller personalvetare, sökte, blev lärare. Och sen har jag alltid hamnat med barnen där det är lite bös. Mm. Varför? Ja, kanske av att jag själv saknade vuxna. Men det har liksom alltid varit där jag söker mig till och hamnar med. Jag går liksom inte bara förbi, utan det är jobbigare än att bara, okej, nu löser vi det här. Okej. Men varför rektor eller biträdande rektor? För att som lärare var jag så otroligt frustrerad som man är över att cheferna inte gör det man önskar och bara, jag måste förändra. Så att då förstod jag att till slut så behöver jag bli skolledare för att påverka de bitarna som jag var frustrerad över. Än så länge så är jag tillfredsställd, för jag inser att nästa steg om jag ska förändra, då blir det så här, politiker, då måste jag liksom välja ett annat forum. Just nu känns det lite så här, jag väntar. Men jag ville påverka på riktigt och göra saker. Men känner du att du får påverka nu? Ja, jättemycket. Mm. Jättemycket. Allt ifrån att tillsammans med då rektor och mina närmsta kollegor att sätta ihop organisationen till påverkan i samtal med barn som faktiskt har direkt effekt. Eller personal eller så. För det är lika viktigt att alla mår bra. Vuxna som barn på skolan. Så att det är jätteroligt. Men vad tycker du så här, det fattas i skolor som man måste jobba på så att det händer liksom? Alltså jag kan väl tycka att man har jättebra koll på lektionstiden. Tydliga strukturer. Sen är det ju så här, alla som kanske inte följer det. Men där finns det liksom väldigt mycket framtaget på alla skolor. Man har bra koll som lärare. Sen finns det ju små mellanrum hela tiden. Mellan lektioner, på raster, mellantiden. Och där händer mycket. Och där saknas det, det handlar egentligen inte om att det saknas folk, det handlar om att hitta rätt arbetssätt så att det är lugnt i mellanrummen. För det blir en tid där barnen bara är själva eller ska klara sig själv. Och behöver man ramar och struktur så är det inte så att de får det när de går ut på rast. För då finns det ingen struktur. Så att där händer det mycket och det är väl där mitt jobb blandar mycket i. För det är ju mycket i mellanrummen. Mm. Det sker saker som sen jag jobbar med om man tittar på konfliktbiten. Så att där finns det mer att göra, tror jag. Och det är väl en bit man inte pratar så mycket om, för man är så fokuserad på resultat, betyg, undervisning. Men de är ju också i en period i livet om man tittar på högstadiet där det sker så sjukt mycket i livet som de ska parera med, ta alla de här betygen, och det kan vara
föräldrar som bråkar hemma eller att man har bråkat med sin bästa kompis och sen ska man gå in och skriva ett prov och det ska funka. Så att typ en förståelse för barnets eller tonåringens livssituation i relation till vad han ska leverera i skolan. Det pratas inte alltid så mycket om det, utan det är mer att man löser det på individnivå. Men det som skiljer sig från Råsunda skolan, det är att där har ni ju årskursmentorer. Mm. Varför just alltså det här med sociala mentorer? Varför har ni det? Ja, men det är ju ett sätt att försöka stärka upp de här mellanrummen. Jag brukar kalla er för lärarna för mellanrumstiden. för att det behövs stöd i det. Det behövs extra vuxna som barnen kan gå till som inte bedömer, som inte sätter betyg eller värderar på det sättet. Sen finns det många lärare som får den rollen också. Men det behövs fler vuxna för dem som alla barn gillar inte skolan. Mm. Den är inte rolig för jättemånga barn. Det är ett nödvändigt ont som skolplikten kräver. Då kan det vara så mycket bättre att kunna gå till en icke-lärare och få stöd och hjälp. Och sen kan man ju också, ni fångar ju upp jättemycket som man inte hinner se när man sitter i ett klassrum med 30 elever. Så att det, vi jobbar med det för att inte barn ska trilla mellan stolarna. Mm. Och inte liksom få det de behöver. Men hur ser du på hemmasittare? Och hur jobbar liksom... Jag säger ju ni istället för att säga vi. Mm. Men hur jobbar ni med just det här med hemmasittare? Ja, alltså jag kan inte svara på om det har ökat eller minskat. För jag är för dåligt påläst med forskningen. Mm. Utan för mig blir ju allt baserat på liksom min vardagsempiri. Det finns alltid en orsak. Jag tror inte att det finns en enda unge i världen som är lat. Många pratar om barn som lata. De finns inte. Av olika anledningar så förmår man inte att göra det som de vuxna i skolan önskar. Och det kan gälla allt ifrån lektioner till andra saker. Men att, och det gör att en del blir hemmasittare. Och då behöver man ju hitta vad det är som skaver. För det kan vara helt olika från barn till barn. Jag hade en unge i en annan skola. Den satt hemma för att förstod inte syftet med skolan. Mm. Under hela årskurs 7. Sen hade en kompis lyckats förklara syftet. Då gick det upp ett ljus och bara okej. Och började gå i skolan. En annan elev mådde väldigt dåligt av olika anledningar och satt hemma och hade ett destruktivt beteende. Men ville vara i skolan. Och det som fick den att gå tillbaka var ju att den fick sms varje dag om hur saknad eleven var. Och det till slut gjorde att den ville komma tillbaka. Och det vet jag att man har forskat lite kring, att vara saknad är ju en jätteviktig faktor. Mm. Att inte bara försvinna i periferin. Men hur ser processen ut om vi märker så att ett barn inte kommer till skolan och vi märker att det är något så här, då, alltså, det kan vara mående eller någonting. Att man, hur ser processen ut? Mm. Man börjar ju med att titta på liksom närvaro i kort tid. Mm. Och drar den iväg och inte finns en skälig förklaring så bör vi det adressera så att man börjar luska lite vad är det som pågår. Och även elever som har ströfrånvaro med väldigt upprepat blir ju ett destruktivt mönster. Och då är det jätteofta ni mentorer som börjar med att prata med eleverna och prata med familjen. Och sen kan det också gå hem frånvarobrev, men det är ju mer bara som en... det ska hem ett brev helt enkelt. För en del räcker det att börja komma tillbaka. För en del räcker det inte, utan det fortsätter att vara frånvaro och att den ökar. Och då gör ju vi en vad vi kallar för ELOF, som är en anmälan upp till huvudman helt enkelt om att det finns en större frånvaro. Och då gör ju ni mentorer en stor utredning där föräldrar fyller i, barnet svarar och skolan fyller i. I samband med det så blir det jätteofta en anmälan till socialtjänsten. Och sen så möts man ihop skola och socialtjänst och familj och pratar om situationen för att försöka hitta en skolåtergång. Och det behöver ske ganska fort, för att ju längre man är hemma ju svårare är att komma tillbaka. Och det går att bryta de här cyklerna av hemmasitteri. Yeah. Så det är liksom själva processen. Och sen ser det olika ut för varje barn, vad den behöver för att komma tillbaka. Så det blir så här skräddarsytt på individnivå. Mm. Så anpassad studiegång och... Ja, väldigt ofta blir det ju en start med en anpassad studiegång utifrån att den är temporär.
För att kommer man tillbaka snabbt, då behöver man inte ha att man kanske plockar bort alla ämnen. Utan vi brukar prata om att vi har en skolåtergångsschema. Och då är det inte alla som har det anpassat. Utan ser vi att det går att komma tillbaka ganska fort, då vill ju inte vi plocka bort ämnen. Och då kan det vara att man kommer en timme om dagen, träffar en pedagog. Och det kan vara egentligen vem som helst, för där är relationen det viktiga. Mm. Och då börjar man alltid med ämnen som den själv tycker känns bra. Och sen utökar man tiden allt eftersom. Och är det så att barnet är morgonpick, då kanske man träffas klockan 8. En del kommer klockan 2, för det är då det funkar. Jag vet att du har träffat barn utanför skolan för att få tillbaka. Så att det är superviktigt att barnet är med och bestämmer. Och att det blir utifrån barnets villkor för att det ska kunna ha effekt. De är ganska stora även om de är små. Så att jag vill ju att de ska vara med i samtalet. Sen är det inte alla som förmår att svara eller så. Men man brukar kunna ha bra kommunikation i alla fall. För att man, det är så många som pratar om dem över huvudet och kring dem istället för med. Och just för att det ska funka med att komma tillbaka så måste de vara med och bestämma för att det ska kännas görbart. Sen så är jag också väldigt tydlig med föräldrar som, så att de är förberedda. För jag pratar med barnet om att vi struntar i att det ska vara roligt. Många pratar om skolan som att det är viktigt att det är lustfyllt och det ska vara kul, har haft kul idag. För de som väljer bort att vara i skola så är inte skola, i alla fall inte där och då, roligt. Utan det är jättejobbigt. Och då kan inte vi prata om att det ska vara lustfyllt och roligt. Utan då pratar vi om att det ska vara görbart. Mm. Och att så här, görbart är okej. Det kan kännas till och med lite jobbigt. Men så länge det är görbart, då är vi på rätt spår. Mm. Och det kan jag tycka har funkat. För det är nästan så att de blir lite lättade. Att säga, okej, jag behöver inte tycka att det här är kul. Utan jag behöver bara göra. Mm. Så att det kan jag också tycka är viktigt att vi pratar på rätt sätt. Absolut. Med pressen. Vi har ju pratat väldigt mycket om betyg och press. Och just det att mår man dåligt så klarar man inte av skolan. Och då är det ju så mycket krav från alla vuxna runt omkring och inte bara i skolan. Det är krav hemma och så. Hur ser du på allt det här med krav? Alltså det är jättesvårt för mig är det så här tudelat. Det finns ju vissa baskrav kan jag tycka. Vi har ju ett uppdrag att det ska bli demokratiska medborgare. Det är ju skolans huvuduppdrag. Resten är ju egentligen bonus. Liksom. Man behöver ju olika förmågor för att vara en aktivt demokratisk medborgare. Och då bygger ju skolan på att skapa det på olika sätt. Sen finns det ju massa saker som händer i samhället runt omkring, i familj, bland kompisar och så, som påverkar hur barnet mår. En del får psykisk sjukdom och kanske får diagnos. En del får inte diagnos. En del är allmänt lite ångestdrivna, vilket ändå är en grundkänsla, så det behöver inte vara farligt. Men de har inte de kunskaperna riktigt än för att förstå att det här kan jag hantera. Och de behöver vi kravanpassa för, alltså ta bort press. Att är det så viktigt att få högsta betyg? Är det viktigt att ens kanske få ett betyg om det är så att man är i ett läge där jag inte är i skolan? Då måste man börja med att vi satsar på att se om vi grejer är. Och så tar vi de ämnena som svenska, matte, engelska brukar vara med för att det är kärnämnen. Och sen vad som är lite så här, vad tycker du bäst om? Och så satsar vi där. För att det finns så himla många vägar fram. Och många av dem jag pratar med av barnen som sitter i de här situationerna upplever jag, tror att det står och faller med högstadiet. Och när man har levt lite, nu är jag ju fortfarande så att jag inte har levt jättelänge tycker jag, men mer än dem, så inser man ju att det står och faller inte alls med de val jag gör i högstadiet. Men det finns en känsla. Vilket ger ju någon så här superpåslag i att allt ifrån ska jag behöva gå om till att jag kommer inte lyckas i livet för jag kommer inte till gymnasiet. Sånt löser sig och det finns massa olika vägar fram. Och det försöker väl vi prata mycket om för att lätta på trycket. Och sen är det ju, man behöver ju veta för varje individ, vad är det du tycker är jobbigt? För det är inte samma för alla.
Så det finns ingen liksom en metod, utan det måste vara individanpassat. Men hur ser det ut med samarbete kring BUP och så? Alltså jag tänker så här, om ett barn, om man misstänker att ett barn har kanske dyslexi eller en diagnos eller så, hur ser processen ut och varför kan den vara så lång? Mm, det är lite olika beroende på, för att dyslexi, det görs ju av logoped. Mm. Så den brukar gå lite fortare, för där ställer ju skolan, eller skolsyster, skolläkare är det, som skriver remiss. Men det är inte så långa köer på det. Det som jag tror är längst kö är utredningar mot MPF. Och då är det också lite olika beroende på vilken frågeställning det är. För mig är det jättesvårt att svara på varför det är långa köer på BUP och BUM. Jag tänker att det kanske behövs mer folk som utreder. Men det vi gör om man ser att ett barn är behjälpt att vara utredd, att det blir ett hinder för barnet, eller att vi behöver veta mer för att nå, då träffar ju vi barn och föräldrar och pratar om det. Om de upplever också att det här kan vara någonting som är bra att göra och titta på, så gör ju vi en grundutredning, så pedagogisk kartläggning av barnet. Och sen så träffar man skolläkare och sen skriver de remiss utifrån vad vi tror kan finnas. Och vi får ju absolut inte ställa några diagnoser eller förutsäga någonting. För att vi är pedagoger, vi är inte läkare. Precis. Och sen är det ju också det att barnet får ju stöd oavsett. För det är inte knutet till en diagnos. Det jag kan tycka kan vara bra om man märker att man vill utreda, det är att man får kunskap om sig själv och vad jag behöver. För det är också individuellt. Två barn med ADHD kan ha helt olika behov. Exakt. Och det är viktigt. Men utredningen i sig genererar egentligen ingen skillnad för skolan. Vad vi gör för att stötta. För det gör vi i alla fall. Så det måste vara för ens egen skull man gör det. Inte för skolans skull. Men det är inte så att man måste ha en diagnos för att få extra anpassning? Nej. Absolut inte. För det känns som att det kanske är det som är att man vill sätta en diagnos på sitt barn just för att man tror att det ska göra att man får någon typ av extra. Ja, det finns en jag håller med om det. Att det finns en uppfattning om att en del tror att diagnosen gör att då kommer resurser, då kommer det och det. Man får ett åtgärdsprogram och då kommer stödet. Åtgärdsprogrammet är en juridisk dokumentation där det är jättestyrt när det ska skrivas. Mm. Och det handlar ju om när stödet blir extraordinärt så att det är längre än inom vanlig ram för vanlig undervisning. Extra stöd och extra anpassningar, det får alla barn som behöver. Mm. Men jag är inte jättelång. Jag behöver stå på en pall. Ja, då har jag en pall. Eller jag har glasögon för jag ser inte så bra. Det skulle kunna vara extra anpassning då utan att det är liksom ett extraordinärt som krävs för det. Sen är det jättebra att en optiker har gjort mina glasögon så att jag får liksom rätt. Och jag tänker väl att det är lite så man ska tänka på utredningar. Att det förändrar inte det man får, för det har man rätt till i alla fall. Det måste vara att det gynnar barnet. Och ibland också föräldrarna, för de kan ju vara otroligt frustrerade. Så vad hände med mitt barn? Jag känner inte igen. Jag vaknade en dag och bara var en annan person. Vad hände? Men man kan inte göra det enligt mig för att man som skola tänker att det hjälper för att motivera stödet. Då blir det snett, tänker jag. Men någonting, alltså, jag kan tycka ibland att det kan saknas i skola, som jag bara sett och vi har pratat om mycket. På både gott och ont, det här med behandling i skola. Mm. Alltså inte en riktig behandling som man gör på BUP eller så. Men jag tänker att vi har ju skolkurator och liksom skolpsykolog och så. Men de jobbar ju på helt olika sätt och de träffar barnen på olika sätt. Men det finns ju inte en riktig behandlingsstöd som när man pratar om deras mående utöver skolan. Nej, inte inom liksom vanliga skolformer. Men det finns ju skolor som jobbar med behandling och är behandlingsskolor. Det är liksom separata och det är väldigt tydligt utskrivet att en skolkurator jobbar inte behandlande. För det är en annan process man går in i. Mm. Och en skolkurator jobbar inte heller dubbelt om barnet går i form av behandling. Och det är ju för att man ska säkerställa att man inte börjar skjuta in olika processer och olika metoder. Och så. Sen att som person, det kan vara en kurator, det kan vara en mentor, att man har stödsamtal. Att det sker saker i skolan, men jag träffar dig tre gånger. Och så pratar vi och så ska jag se om jag kan ge dig lite strategier.
Jag jobbade med en skolkurator på en annan skola och hon jobbade väldigt mycket så. Träffade barnet en antal gånger, men då var det också så här, men okej, när du känner det här och det här händer, då ska du göra det här. Och gav dem redskap för att hantera hur de mådde. Och sen kunde hon vara behjälplig också och rådde i stora konflikter i tjejgäng och killgäng och sådär. Jättebra, för de har inte redskapen själva. Nej. Och det kan vi stötta upp och ge. Och där vet jag att ni mentorer gör jättemycket i att ge barnen redskap. Och det hjälper, det ser vi ju. För de vet inte. Nej. Och de har inte heller kanske språket eller förmågan än att prata på det sättet vi vuxna gör. För vi har ju hunnit analysera liksom 30 år till. De har inte hunnit det än. Och de behöver få ha de samtalen för att också få språket. Och få prata och sätta ord på sina känslor. Och hur de ska hantera det. Det är okej att vara ledsen. Liksom. Absolut. Det är verkligen okej att vara ledsen. Och ofta så känns det som att de är nej, jag måste vara glad. Ja, och så rasar hela världen istället när ledsenheten kommer eller sorgen kommer eller vad det nu är. Och så blir det så enorma stora känslor. Istället för att det är okej att inte alltid vara superglad. Mm. Att ha lite ångest då, det är en naturlig överlevnadsgrej vi har. Vi skulle ju inte klara oss utan det. Men det måste man lära barnen att det är okej att ha det. Ja. Utan att det är ohälsa eller sjukdom. Blir det fel i kopplingarna sen? För det kan det bli så man får ångest på fel saker. Mm. Men då behöver man gå in kanske mot behandling. Ja. Och då måste någon som är utbildad inom det göra det. Mm. För jag tror också att det är livsfarligt att börja själv så här, småkvacka lite. Absolut. Tro att det hjälper. För det kan också bli motsatt effekt. Precis, man måste kunna fånga upp dem utifall att det skulle hända något. Ja. Och märker man att det här är för mycket för vår kompetens, då måste de kunna få stöd på annan plats. Mm. Men hur ser du på, alltså jag tänker så här, du har jobbat i skola länge. Mm. Hur känner du kring så här, psykisk ohälsa? Har du sett att det har blivit allt mer som alla pratar om? Eller är det för att internet, alltså det här med telefoner... Just det. Visa mer. Alltså vi har ju pratat, jag vet, alltså det är jättesvårt. Här skulle man ju behöva hitta någon som har forskat på det. Mm. Och se, har det ökat eller är vi bättre på att upptäcka det? Eller är det så att vi reagerar för tidigt så att vi letar efter det? Vi har ju haft suttit med elever där man inser att så här, samtalet man har med dem hela tiden nästan göder måendet istället för att så här, nu får vi sluta. Och sen gå ut istället och bara gör skola. Mm. Och då lägger det sig. Alltså, så att det är jättesvårt, men jag ser ju, jag kan uppleva att jag tycker att det ökar, men orsaken vet jag inte. Det kan vara så att vi är snabbare på att upptäcka det och fånga det mycket tidigare. Eller så är det så att det påverkar för mig. Alltså, man kan ju se barn som är beroende av mobiler och det blir en trygghetsgrej att ha den. Jag vet inte om jag hade andra saker innan jag fick mobil som var min trygghet, för det kommer jag inte ihåg. Nej. Men jag hade ju säkert någonting som var lika viktigt. Men det var inte mobilen. Så jag tror att man nog egentligen bara har bytt ut någonting mot något annat. Mm. Men det jag tänker också är att många barn kanske inte äter familjemiddag hemma. Man sitter inte och pratar med vuxna. För det kan jag ju se när man kommer till skolan på eftermiddagarna. Alltså de som hänger kvar, de vill ju sitta och prata. De vill sitta och äta lunch med oss vuxna. De vill sitta och hänga i kafeterian med oss. Och de vill prata om vanliga saker. Mm. Om livet och stort och smått och politik eller att man har fått en ny hamster eller vad det kan vara. Men de vill bli sedda och få prata. Och det kan jag tänka att man kanske inte har så mycket tid idag att prata med sina barn. Och andras barn för den delen. För det alla behöver ju ha ett sammanhang och bli sedda. Ja. Tänker jag, och det på något sätt hänger ihop. Men jag är glad över att jag själv inte är tonåringen där. För det är mycket alltså med internet och Instagram. Och jag kunde förhålla mig till Veckorevyn som kom en gång i veckan. Kunde man bläddra förbi liksom. Nu är det ju 24 timmar om dygnet. Var man osams, då visste man mellan 8 och 2 kommer vi mötas i skolan. Mm. Här fortsätter det hela dygnet för att man kan nå varandra. Det var ju bara strunt i att svara i telefon. Det gick ju inte liksom att mässa när man hade linjetelefon. Liksom.
Ja, det är en stor skillnad ja. På hur det var förut. Men att skicka kränkningar på brev på posten, det blir inte riktigt samma effekt. Alltså, mm. Så jag tror att det bidrar till att det blir mycket snabbare. Man kan gömma sig, man kan snabbt säga hårda ord, för det behöver inte mötas. Mm. Var jag arg på en kompis, då fick jag ju face to face säga vad jag tyckte och tänkte. Mm. Och det är lite jobbigare, det tar lite mer emot än att dra iväg ett sms som är skrivet med diverse ord som inte är så nice. Men hur gör ni om två elever har haft en konflikt på det sättet utanför skolan och så fortsätter det här, alltså i skolan? Nej, men allt som sker, hur frustrerande det än kan vara, alltså sker det saker som kommer in i skolan, då behöver vi rådda i det. Mm. Sen kan lösningen ibland vara att man får så här, nu får ni föräldrar fixa det här, för att nu har det tagit över liksom. Mm. Men vi kan inte låtsas som att vi inte är skyldiga att prata och lösa och fixa, för att det pågår i skolan. Och då blir det en sak som behöver tas i skolan. Så att det hänger ihop liksom. Jag tror inte man kan ha den vattendelande muren att hem och skola, utan det måste samarbeta hela tiden. Så att väldigt ofta är det ju ni som pratar med dem först. Sen när det har gått helt banana så kommer väl jag in ibland. För det är ju vår tanke att ni är steg ett, eller steg två egentligen, för många lärare är ju steget. Och att det löses där, och sen så ibland behöver man bara byta person att prata med utan att det på något sätt har eskalerat, men få ett annat perspektiv. Men jag tror inte att man kan stänga dörren och säga att det där hör inte hit, för att samtalet är också relationsbyggande. Mm. Alltså de jag har kanske tjafsat mest med, om man får uttrycka sig så, är ju också de jag har bäst relation med. Det är ju de som kommer tillbaka och så här, kramas och hej och vi har saknat dig och vad har du varit? Och då har ju de inte bara fått höra att allting har gått bra varje dag. Utan jag tror man ska inte glömma det. Det är superviktig relationsbyggande faktor att våga sätta gränser och våga både begränsa och också lyssna och liksom lyfta. Det hänger ihop. Man kan inte bara göra det ena. Nej. Men jag tänker så här. När har du känt dig att du har misslyckats och när har du känt dig att du har lyckats med någonting? Mm. Oj, vad svårt. I skolvärlden liksom. Men jag tror att man har misslyckats massa gånger i stort och smått. Det är ju alltså det kan ju vara allt ifrån att man trodde att den här lektionen skulle bli så himla bra så blev det pannkaka till att man kan ha missat att man får reda på att det har hänt något kring en elev och så har man helt missat det. Man kunde liksom inte. Men jag har en situation som hände för många, många år sedan. Det var en elev som satt fast i kriminalitet och bad om hjälp. Och det var liksom ett jättelitet fönster att få iväg till ett behandlingshem. Och vi hann inte få till det. Okay. Sen är ju inte det så här, nej, jag har inte hjälpt, jag har inte lyckats. Men den ligger kvar. Så här, vad hade hänt om vi hade? Jag kan tycka att varje barn som lämnar skolan osedd är ett misslyckande. Och det blir ju mer generellt. Då har vi ju alla misslyckats det. När man lyckas är jag har nu en elev som har varit hemma ganska länge och som har börjat komma tillbaka. Har varit iväg och tittat på gymnasieskola. Så man ser så här små steg framåt och det är ju enormt stort. Man blir så här själaglad. Eller en annan elev som har varit jättesvårt att hitta hur vi ska få eleven att komma till sin rätt. Mm. Och så ser man eleven i ett helt annat sammanhang och är klockren. Och då kan jag få så här, typ gåshud och bara, åh vad härligt att det bara landar. Vilket är superroligt. Så att när det går bra för eleverna, då har man lyckats. Helt ja, klart. Absolut. Men det här att om en elev verkligen inte klarar av skolan och de bara, det här, jag kommer aldrig bli någonting, det kommer aldrig gå bra. Brukar de oftast misslyckas eller tror du att de kommer lyckas? Eller hur gör, alltså hur... Jag är helt övertygad om att på det ena eller andra sättet kommer de att lyckas. Mm. Jag satt och tänkte på det på vägen hit. Att skolan är ju, alltså grundskolan är ju skolplikt. Och den är ju byggd för någon form av norm. Vad vi behöver i samhället och det här ska man lära sig. Och det är liksom satt utifrån en viss så här, tanke av att det här är minimum vad man ska kunna och sen kan man kunna mycket mer och då får man mycket högre betyg. Men det är ju också, den måste ju vara satt utifrån en norm elev. För att alla extra anpassningar och så, det kommer ju in när man inte följer den förväntade vägen utan oavsett vad det är man behöver stöd med. Och jag kan ju tycka att det är lite
knepigt att man har bestämt att alla ska vara samma lika, för alla är inte det. Utan för en del är det inte görbart att gå i skolan just då i livet. Mm. Och där tycker jag att man har mycket större tolerans när man är på en arbetsplats. Skulle min sambo gå bort, då är det inget konstigt att jag kraschar. Och är hemma en längre period och kanske har en väldigt lång startsträcka tillbaka till jobbet. Och det kommer inte bli liksom några tyngre insatser kring det, för jag är sjukskriven. Så är det inte riktigt för yngre barn. Eller liksom grundskolan. Jag vet inte. Det är jättekonstigt. Men, om de... Men det är skolplikten, vi måste. Men jag tänker så här, mår de dåligt och de inte kan ta sig ur sängen? Nej, men då är ju det primärt att få det att funka. Och det pratar vi ju också om. Att vi behöver göra våra juridiska processer. Och det handlar om att ett barn inte ska försvinna. För det finns ju fall där barn bara inte har varit i skolan på många, många år. Och det är ingen som har sett det. Så det handlar ju också om det, att varje unge ska vara räknad för. Kommer man inte ur sängen, då måste man börja jobba där. Och då är inte det primära att liksom, hur blir det med det engelska? Sen kan det vara att jag kommer inte ur sängen, men om jag får hem en uppgift så kanske jag har C på den. Sen kommer vi inte jobba med att man alltid har hemundervisning. För då behöver man söka andra former. Alltså det går att lösa det också, men då är det andra processer. Men det kan vara en start tillbaka. Men om barnet inte har ett mående som gör att det är görbart, då måste vi börja med måendet. Men kommer man till nivån att det är görbart, då kan vi börja jobba tillbaka och öka skolnärvaron. Så tänker jag. Men jag tänker så här, oftast när man pratar om barn eller så här, elever då i skolan som stökar, som är stökiga och bara bråkar och liksom frifräsare. Ja, brukar man säga att de kan ingenting egentligen. Men vad kan det handla också om att de förstår mycket väl med det rastlöshet eller liksom? Ja, alltså när jag hade dem yngre, det var då jag började kalla dem för frifräsare. För att sa jag gör det här så gjorde de något helt annat. Och jag insåg att det var ganska skönt. För att de kommer ju aldrig bli ledda av en exempelvis diktator. Det är ändå så här politikervecka här. Och det tycker jag är betryggande. Att det finns frifräsare. För de tar ju oss framåt på olika sätt. Jag skulle vilja säga att jag tycker att många som är mer extroverta i sitt beteende, när man pratar med dem så är de också väldigt snabba i tanken. Har ofta väldigt goda liksom, street skills kan det vara. Eller det kan vara att man presterar jättehögt i skolan men man är så uttråkad. För det är så här, men jag kan det redan, jag skiter i. Visar inte grundläggande kunskaperna och får då kanske sämre bedömning. Jag tror att många är understimulerade. Man tycker att det är tråkigt. Man behöver det ganska snabbt. Jag vet att jag har en elev nu som blir jättefrustrerad om man pratar för långsamt. Jag pratar ganska fort. Så det är jätteokej för den eleven. För att då kan vi sitta och trissa upp hastigheten. Och då funkar det. Men pratar man långsamt, då är det ju avstängt. Alltså han lyssnar ju inte mer än 30 sekunder kanske. Så att jag tror att man tycker att de inte kan. Det är för att det är så jobbigt med böset. Så att man ser inte förbi det. För det är klart att det stör. Och det syns och det påverkar andra. Medan någon som är tyst och introvert kan ju segla igenom i 3 års tid. Men var väldigt bortglömd istället. För att den inte syns och hörs på samma sätt. Så att det är ju lika problematiskt fast på helt olika sätt. Och vi jobbar ju väldigt ofta med det extroverta. För det är det som påverkar andra mycket mer. Medan det introverta påverkar ju mest individen själv. Även om båda individerna påverkas oavsett introvert eller extrovert. Men det andra får mycket större utrymme. Och det är ju för att de som är i mitten fåran, om jag får uttrycka mig så, påverkas ju så mycket av det. Någon som sitter tyst, den stör ju inte någon annan. Så den kan ju bara fortsätta att vara det. Sen hur vidare den hänger med eller inte, det är inte alltid självklart. Där måste man ha stenkoll på att de gör det. Medan den extroverta kan man ju säga, men nu får du sätta det där och jobba. Och liksom. Men jag tror att man behöver fånga dem på andra sätt. Ja, för det finns ju, de går ju ut från klassrummet så orkar de inte. Och så. Är det viktigt då att få in dem i klassrummet? Eller kan man ibland sitta och så här, tycker du att man ska sitta och prata med dem en stund? Eller liksom... varför går de inte in eller varför är de inte där? Jag tycker att det är viktigt att man är i klassrummet, men man ska ju inte vara fastspänd i en bänk.
Jag vet att jobba med, jag har, det är lärare nu på skolan som jobbar med att man har mini-breaks för hela klassen. Mm. Alla mår bra att stå upp efter 20 minuter och det kan räcka. Man kan lägga upp sin undervisning med att den innehåller olika tempo när man pratar. Det är lite bilder först, det är lite intro, det är lite läsa själv. Så att man får göra olika moment. Jag har ju insett nu att när jag jobbade som lärare hade jag sjukt långa föreläsningar. Stackars barn, tänker jag. Så här nu när jag tänker tillbaka. För att det var ju så här, ja, ska jag berätta? Men jag tror att jag lyckades berätta ganska roligt. Så att det ändå blev som en berättelse och saga mer. Och sen kunde de repetera med boken och filmer och sådär. Och då levde det ganska bra. Men så man behöver bygga en undervisning utifrån eleverna. Inte utifrån att jag som lärare är stjärnan på scenen. Jag brukar skoja om att lärare är egentligen personer som drömmer om att stå på stora scen på Dramaten. Men vi är för fega för det. Så vi väljer en tvångspublik som måste sitta där och lyssna på vad jag säger när jag håller mitt liksom. Och ibland så är det så. Jag kan hålla med lite grann. Ja. Jag gillar inte att stå på stora scener. Men jag kan tycka det är skönt ändå när det är lite så här intimt. Ja. Liksom, ja. Bara så här 20, ja. 30 stycken. Och publiken kan inte gå. Liksom. Utan det är så här, ha, jag har er här nu i 20-30 ja. Minuter. Så att, ja. Ja. Men jag tänker så här. Du ändå, nu är du ju liksom biträdande rektor. Mm. Vad är nästa steg för dig? Nej, men nu ska jag vara det ett tag. För att jag trivs otroligt bra. Mm. Jag har ju hoppat runt lite för att jag har varit lite frustrerad på olika skolor och sådär. Och inte liksom, vi pratar ju alltid om att man ska barnen ska komma till sin rätt hos oss. Personalen ska komma till sin rätt. Och jag känner att jag har kommit till min rätt tok mycket där jag är idag. Så jag har liksom ingen stress. För att det är så otroligt roligt där vi är i vår skola idag och vad som väntar framåt. Så att jag är supernöjd och bara tillfreds. Och det jag tycker det märks på det är att du verkligen gillar ditt jobb för att ofta har man den här bilden av en rektor, biträdande rektor, att de sitter bara på sitt kontor. Mm. Men alla biträdande rektorer och rektor då, de är ju liksom ute bland eleverna hela tiden. Ja, men jag tror ingen av oss som sitter i varken på låg, mellan eller hög skulle fixa och bara sitta bakom ett skrivbord. Vi skulle bli knäppa allihopa, tror jag. Så att vi måste vara ute. Det är, man får, alltså, det är hemskt när man har heldagar där man bara sitter bakom datorn, även om det förekommer. Det är ju eleverna där man liksom behöver hämta energi ifrån. Och då behöver jag schemalägga så här, nej men nu på fredag måste jag hänga 2 timmar i entrén för att jag behöver tanka. Mm. Men ingen av oss skulle jag säga är sådana som trivs bakom skrivbordet. Utan det är ett nödvändigt ont. Och det märks. Mm. För att ni har ju en bra relation till eleverna också. Mm. De kommer ju, de väljer ju, nej jag ska gå och prata med Hanna. Mm. Jag vill inte prata med dig. De väljer ju komma och berätta saker till er. Ja, och det är ju fantastiskt att de gör det. Det kan ju vara saker som är helt tokiga ibland, så man bara, okej, det här blev inte jättebra, men vi löser det. För det är också, jag kan tycka att det är viktigare att oavsett vad de har gjort, berätta så kan vi hjälpas åt att lösa det. För ska ni lösa det själv, kan det bli ännu tokigare. Så då är det ju superviktigt att inte döma. Utan tvärtom, så, ja, det här var inte så bra, men gud vad bra att ni gjorde så och så och så och så istället. Så jag drog brandsläckan utanför skolan och inte i. Det var ju superbra, men testa att inte göra det igen. För de måste våga komma och berätta. Ja, ja, absolut. Det är superviktigt. Men de är alltid rädda att man ska bli arg. Ja, nej, men det är alltså... man kan ju bli arg för att man blir rädd på vad som skulle kunna ha hänt. Eller att så här, nu är det tredje gången brandlarmet går, så här, lägg av. Och då är man ju mer frustrerad egentligen. Men nej, alltså det hjälper ju inte. De slutar ju inte för att jag blir arg. Nej. Då hade de ju slutat för länge sedan, ja, tänker precis. Jag. Utan... Nej, man får jobba med att försöka förstå och förklara varför. Och det tycker jag har funkat. När vi förklarar varför vi blir, vad det kostar och vad som händer, då har det ju blivit lugnare vad det gäller liksom bus som påverkar skolmiljön i alla fall. Så att, ja. Tack Hanna. Tack. För att du var här. Berätta lite av din historia och ditt jobb. Vårat jobb. Ja, jätteroligt. Tack till er som har tittat. Jag lämnar över. Och jag heter Melika Zakaria, kör podden Tankeställaren. Och den hittar ni överallt. Så att, tack!